Okej, dags att starta. Börjar med lite admininformation. Så först och främst statusen för labb 1. Fick in en massa trevliga inlämningar i tisdags. Och bara som påminnelse då att det ingår i examineringen av labben att man ska kunna svara på frågor om den på, i det här fallet, måndag. Målet är då huvudsakligen att se till att alla som är med i labbgruppen faktiskt har varit aktiva och förstår den inlämnade lösningen. Eftersom vi jobbar på distans så är det ju extra svårt att liksom veta vem som har gjort vad. Det finns ett schema för måndagen och en deltagare per grupp är förväntade boka. Jag tror att de flesta har bokat in sig. Vi kan titta alldeles strax. Det kommer att vara ett Zoom-möte som pågår hela dagen, vilket är samma länk som till tisdagsföreläsningarna. Jag har inte klistrat in lösenordet här eftersom det hamnar på GitHub och det kanske vi inte vill att det ska komma spam och sånt. Men det finns i Canvas. Och vänligen så att säga, checka in typ 5 minuter innan, då hamnar ni i eventrummet. Och sen när vi är redo att är klara med gruppen innan så släpper vi in er och så får vi lite fråga runt om olika aspekter av er lösning. Så det är statusen på A1. Motsvarande A2 då, alltså nästa, vi ska se om vi tar lite mindre typsnitt så kanske vi ser lite information bakom också. Labb 2 är upplagd i Canvas sedan i måndags. Själva ämnesmässiga innehållet kan ni ju kolla upp och lära er. Det är ju huvudsakligen delar av kapitel 3 och 4 som vi håller på med nu. Men det finns en sak som jag vill speciellt lyfta och det här är ett av kursens läromål under värderingsförmåga och förhållningssätt. Är det här med att diskutera och jämföra olika implementationer av matematiska begrepp. Och det kan man som ni förstår inte examinera på en individuell tenta. Utan därför har vi då gruppindelning både för labb 1 och labb 2 och dessutom olika gruppindelning så man ska få större chans att diskutera och jämföra med olika personer. Så här i labb 2 så är det styrd gruppindelning, inte samma grupper som för A1. Och vi vet att det kan innebära en del utmaningar, det här med distansarbete också, olika personers scheman. Så att för att få igång och se till att alla har kontakt och det inte ska bli friktion där, så vill vi be er alla att individuellt senast måndag kväll fylla i en enkät, en quiz på Canvas. Den 5 korta frågor som visar att ni vet vilka ni jobbar med, hur ni håller kontakt, hur ni planerar att så att säga träffas och så vidare. Ja, är det några frågetecken om labben här? Labb 1 eller labb 2?